Välkommen till Wendel Golf Akademi. Idag tänkte jag göra ett test på med switch grips, fast den här gången på järnklubbor, i det här fallet en järnsexa med då switch grips, ett svart switch grip. Fördelen med switch grip är att man alltså kan counterbalansa greppet eller klubban med hjälp av vikter. I det här fallet är 4, 6, 8, 11, 14 och 20 gram. Jag har redan slagit x antal bollar utan vikt, alltså bara det vanliga klassiska greppet. Och klubbans svingvikt, alltså man mäter balanspunkten, alltså vad balanspunkten är. Och hur mycket man känner huvudet och så vidare. Då är det så att svingvikten på den här järnsexan är från början C9. Och vi kommer börja testa och se med x antal bollar. Och vi börjar då med 4-grammare och man skruvar i den så här, väldigt enkelt. Och nu blev den här klubban i svingviktsvågen så mycket som C8. Nu ska vi se hur det påverkar slagen. Än så länge känner jag väl kanske inte, lite grann känner jag, men inte så där markant, tycker jag inte. Vi får se. ...157 slutar den. En bollhastighet på 123, en svinghastighet på 93 miles med järnsexa med en 4-grammare. Den gick väl rakt där. Tycker klubban i och för sig känns ganska skön redan, och då har jag ändå bara satt i en 4-grammare i. En svinghastighet på 94,5, en carry på 164. Kändes väldigt bra också. Den slutar 170 carry, 93,5 i svinghastighet, en bollhastighet på 126. Tänker att vi går in på redan nu på 6-grammare. Och i det här fallet är det den gröna. Ska vi se vad svingvikten blir när vi tar den. Grön. Svingvikten blir i det här fallet 7. Bollen ut lite högre faktiskt. En högre bollhastighet på 129, svinghastighet på 96. Ja. Det var lite högre än bollen. Träffar den inte lika bra. Den gick rakare. Där har vi en svinghastighet på 94 och 164 i carry. Jag tror vi tar och byter till en 8-grammare. Nu kommer det nog förmodligen börja hända lite grann. Tycker väl i och för sig att båda klubborna känns, eller båda vikterna redan, både 4 och 6 kändes ganska bra.
Nu ska vi se om vi drar på en åtta. Nu börjar det hända grejer, tror jag. Nu är den alltså nere på C6 i svingvikt. Men observera då att här sitter ett ganska tungt skaft i. Nu känner jag att det börjar komma lite närmare mina händer. Balansen, eller balanspunkten. Det kanske gör att jag kan driva igenom lite mer. Vi får se. Där kommer den upp mycket, mycket högre. Men väldigt rakt. Bollhastigheten gick upp lite grann. 128, det är bollhastighet där. Det där kändes fantastiskt bra. Just i vändningen, releasen med kroppen. En carry på 172, en bollhastighet på 128. Spinnen såg ganska bra ut också. Lite tåad, men väldigt, väldigt rak. Så ganska spännande nu när vi har gått upp till en 8, eller en 8-grammare. Och helt klart är att jag slår lite rakare med den här. För mig tror jag, eller utan att gissa, liksom, så är det, om jag ska gissa, så tror jag ju att för mig, jag gillar känsla. Jag tycker nog att 4, 6, 8 känns ganska bra. Jag skulle tippa på att man i de långa järnen kanske jag kommer hamna på 8 grammare. Det vill säga järn 5, järn 4, järn 6, möjligtvis järn 7 också. Medan kanske de kortare vill jag ju fortfarande ha lite högre sving så att jag vill känna lite mer tyngd. Så där kanske jag bara skulle haft kanske en 4 eller möjligtvis en 6a i de kortare klubborna. Men det här kommer ju bli otroligt spännande att se. Nu har jag satt i alltså en 11 grammare. Och svingvikten droppar ner till hela C5. Nu känner jag ju tydligt att det är väldigt mycket mer tyngd här. Jag har mycket högre totalvikt. Vilket gör att jag kanske kan lugna ner tempot och ändå få ut längd. Jag gick rakt, kanske lite missigt. Det var lite tunt träffar bara. Men fortfarande väldigt, väldigt rak. Den träffar jag grymt bra. Skillnad på den jämfört med förra. Förra var lite tunn. Där har jag en bollhastighet. Den högsta bollhastigheten än så länge är 130. Det var alltså en lite lägre spin också på bollen. Det känns som att bollen kommer ut mycket, mycket hetare. Med 11 här. Så jag kanske har fel där. Det skulle kunna förmodligen funka med en 11 i de längre järnen också. Jag tyckte att det blev en totalvikt. Den blev mycket, mycket bättre på klubban. Lite tunn men fortfarande väldigt rak. Så det är lite spännande när jag har tagit mer vikt. Helt enkelt rakare slag. Nu gör vi så att vi byter även till 14 grammare. Det här kommer ju bli otroligt spännande. Det här tror jag inte. Ska vi se. Jag har en känsla av att bollflykten kommer upp mycket mer. Så ni som har problem att få bollarna tillräckligt höjd med järnklubborna. Alltså de korta eller långa järnklubborna. Kanske detta är någonting att satsa på. Ja, nu börjar vi känna, jag kan tänka mig att har du problem att du slicear bollen, alltså det säger från vänster till höger, så kan det här nog vara, det känns som att man kan stänga bladet lite snabbare.
Kanske till och med blir enklare att slå en drå, alltså en höger-vänsterskruv. Vilket jag gjorde nu. Kändes kanske lite tyngre här nu. Tappade lite i svinghastighet där faktiskt. Vi provar igen. Även den lite vänster. Kanske möjligt att jag stänger bladen lite för fort här med den här vikten. Men fortfarande gick ju bollen längre. Det vill säga 176 kan jag göra en bollen. Den kändes grymt bra. Den kom ut mycket, mycket rakare. Kändes bättre än vad jag hade förväntat mig. Men kanske lite tung för min smak. Då kommer vi till 20 grammare. Det är den blåa här. Ska vi se vad svingvikten går ner till. Den kommer ju säkert vara någonstans runt C4 nu. C4,5. Helt otroligt. Jag har aldrig haft en sån svingvikt innan. En så låg svingvikt. Här känner jag all balans är uppe vid händerna här nu. Eller vid greppet här uppe. Men vi ska se, nu känns det väldigt, väldigt tungt här, men å andra sidan har jag ju tyngre klubbor här. Men det kändes, nu kommer bollen upp väldigt, väldigt mycket. Mycket, mycket högre bollflykt. Och en bollhastighet på 130, en svinghastighet på 96. Så jag ökar alltså min fart där. Så det är klart, vill man öka farten, ja. Då kanske det är lite mer vikt. Vill ha lite mer, den bättre spelaren kanske kan ha lite mer kontroll. Han vill nog ha kanske lite lägre vikter. Men det är väldigt personligt. Men bollen kom ju ut fantastiskt bra med 20-grammare. Alltså den är ju kanonrak. Den svingas till på 97. Med en 20-grammare, vilket är riktigt bra ju. Alltså det händer ju mycket när jag tar en 20-grammare, men okej, okay, de här tre sista här gick ju väldigt, väldigt rakt. Om man säger summeringen av det här är alltså att min personliga smak, jag kände kanske när jag kom upp på en 8-grammare, det kändes väldigt, väldigt bra i järnklubba. Men det är klart att 11, ja, jag valde ju 11 till min driver. Så men vem vet, 11 kanske kan hamna i de lite längre klubborna. Medan de kortare hjärnorna, så att jag kommer välja lite lättare vikter. Men en fantastiskt cool känsla med just den här MOI-matchade klubban också då. Normalt sett så kanske en järnsexa är standard ungefär D1 i svingvikt. D0, D1. Den här var lite lägre i svingvikt. Men jag tycker definitivt det här är värt att prova. Och grepperna finns ju självklart hos mig. Vänder jag och fuckar dem i. För mer information om greppet, gå gärna in på www.vendelgolf.se. Där finns det mer information om greppet, och det hittar du under golfverkstad och switch grips. Då tackar jag så mycket för detta och visat intresse.